heter jag. Ja. Välkommen hit. Tack. Vad heter din hund? Freja. Freja? Freja. Hej. Tjena Freja. Då ska jag be att få låna Freja utav dig. Kom Freja. Kom Freja. Och flytta den där nere. Ja, det är bra. Stopp. Matte, stopp. Kom. Stå still, Matte. Jag står. Du ska dra den två gånger i marken och sen ska du kasta den till mig och sen kastar jag tillbaka till dig och du tillbaka till mig. Så ja. Så. Och så ska du kasta ut till mig. Bra. Och så kastar du tillbaka till mig. Freja! Här! Freja! Yes. Så där tugga om variant. Ja, precis. Ja. Kan du ta och koppla upp henne? Så. Så ska vi ta och göra lite lilla bytejakt. Yes. Och här åt.